Bollen upp mot Gustav Nilsson som hålls undan. I nästa kommer Araba. Gustav Nilsson, titta på Gustav Nilsson när han gör 1-0 Falkenberg! Han gör mål igen och som man gör det. Att man kan agera på det viset med 197 centimeter. Vilken bollkontroll, vilken kyla. Och vilken härlig teknik. Här Kristoffer Karlsson. Jakobsen. Smart spelat till Kalle Wede. Kalle Wede! Och Per Hansson räddar Helsingborg. Men Helsingborg ser kantiga ut. Försiktiga. Hamnar fel. Och därför kommer nästa läge! Och det är ju så nära! Larssons hörna mot den bortre delen är bra. Araba undan. Och var hamnar den bollen? Tillbaka in i straffområdet. Simovic, där är han stark. Och så kommer Anton in i ribban! Simovic på nytt. Och här kommer Bojanic, Bojanic i mål! Och Bojanic gör det så bra! Och han visar teknik, han visar kyla och han visar att han har den där ruskigt fina bollträffen. Klockan står på 33 minuter. Det är den 33:e minuten när Bojanic väldigt läckert gör sitt första mål för säsongen. Det kommer en bra slagen hörna och då kommer 2-1 Helsingborg. Jo då, Bojanic kan nicka också. Bojanic kan nicka. Vem trodde det? Inte jag. Helsingborg har vänt underläge till ledning på 3 minuter. Darijan Bojanic har vänt underläge till ledning för Helsingborg. Utan främre delen, undan Oronen. Ny möjlighet för Wede. Då gör han på det viset och då är det Gustav Nilsson som gör 2-2. Och Gustav Nilsson är nästan lika bra som Bojanic. Vilken spelare Falkenberg har där. Och vilken utveckling han har fått. Nu gör han sitt tredje allsvenska mål för säsongen. Sitt tredje allsvenska mål på 2 hemmamatcher. Ja, den här är inte över än. Bojanic. Jordan Larsson kommer ur vinkel. Har han något med sig? Ja, det har han! Han har Boateng med sig. Och då gör Helsingborg 3-2 i 89:e. Boateng gör mål igen. Men det här är Jordan Larssons mål. För Larsson är så klok. Och väljer att inte gå på avslut när han märker att han kommer ur vinkel. Han tittar upp, han ser Boateng. Och han serverar upp ett mål. Ska Falkenberg kunna få en möjlighet till? Ja, tydligen. Nej, tydligen inte. Helsingborg vinner en svängig tillställning med 3 mål mot 2.